Fortsatt upp, 10-åringen på 4,86% här. Såg också igår hur Dow Jones föll, minus för året nu. Hur känner du i den här börsmiljön? Men det som hände igår var ju något oerhört. Det har inte helt hänt i amerikansk historia att talmännen har blivit avsatt. Mm. Alltså, jag vet inte hur många omröstningar var innan han tillträdde. Men du glömde bort en viktig sak. I Sverige kan vi faktiskt fira något jätteviktigt. Mm. För 40 år sedan så var över 75 000 människor ute och demonstrerade mot löntagarfonderna. Det är en av de största demonstrationer vi haft i Sverige. Och det hade sin effekt också. Så att det där tycker jag är viktigare än att det är kanelbullens dag idag. Du högtidlighåller dagen på ett annat sätt. Vi kanske kommer in på det senare i programmet faktiskt. Men jag tänkte att vi börjar lite här i börsen. Och liksom, hur är din känsla nu för... Ja, alltså, jag brukar gå på min magkänsla, omvända magkänsla. När jag börjar få ont i magen, då börjar det bli dags att köpa aktier. Jag börjar känna liksom att magen börjar göra sig påmind. Mm. Så att det där har varit ganska lyckosamt under en följd av år. För att det ser ju inget bra ut, faktiskt. Alltså inte någonstans. Men det är krig, det är hög inflation, det är höga räntor, hushållen är plågade. Men idag fick vi läsa att matpriserna har gått upp med 22% sen starten på förra året. Alltså det är något ganska oerhört. Och samtidigt så räntorna börjar nu närma sig 5% och passera 5%. För det blir väl en ny räntehöjning här. Och vi har ju en riksbankschef som jag... Alltså han är bra kommunikatör för att han är väldigt tydlig. Du behöver inte ha någon kremolog som uttyder vad riksbankschefen säger. Så att det, allt talar väl för att han kommer höja en gång till här nu. På vilket sätt tycker du att han är tydlig? På vilket sätt? Ja. Ja, han pratar som man förstår. Mm. Och det här är ju enormt jobbigt för att vi hade de här negativa räntorna, mycket, mycket låga boräntorna. Och det gjorde ju att alla tillgångar drog iväg i pris, framförallt då bostäder. Och det har ju fått till följd att det är fördelningsmässigt i ekonomin. Men samtidigt har du en generation som inte har råd att flytta hemifrån, som bor hemma hos pappa och mamma. Så att du har ju haft, alltså när det blir sådana här stora snedfördelningar i ekonomin, det är inte bra. Så att även jag som borgerlig väljare tycker att och har tagit nytta av det via börsen. Alltså det är när det går så långt som det gjorde då. Och dessutom så var ju Ingves, han var ju orolig själv för hushållens stora upplåning. Men det var inte hans bord. Utan han skulle se till att inflationen höll sig låg. Han importerade ju till och med inflation genom att vi sänkte vår valuta den vägen.